Stämmer det? Ja. Okej. Okay. Är alla glada? Nej, så det säger man inte. Tja allihopa då. Nej. Tja tja! Tja tja! Nu sitter jag här på Åsta station. Vi ska snart åka till... Nej, hallå. Vi ska snart åka till Skogås, Stockholm. Med våra fina cyklar. Eller ja, otvättad. Men skitsamma. Så tja. Och så sen ska vi till... Släpp karaktären nu. Just det. Ja, vi ska i alla fall till Skogås med Blake och Hampus. Och Johan. Som där. Tja tja! Ja. Så vi väntar på Blake och Hampe. Så... Back in business, de kommer snart. Tja igen då. Sitter vi och väntar på Blaken och Hampus. Vi har väntat sjukt länge. Tre stycken pendlar har lyckats kommit och gått. Och vi har bara suttit här. Det känns sådär. Sådär taggat. Ja. Skulle bara pricken över i om någon fick punka. Eller kedja haveri. Ja. Eller något som skulle skitas i alla fall. Men... Vi kommer tillbaka när de är här. Sitt tight. Nu kan de vara här. Spänningen är olid! Där! Långt där borta! Där har vi dem. Killarna vi väntar på. Så jävla sega! Ni och Pontus! Fy fan! Hej Hampus! Det är sommarlås Emil, för fan. Det var bästa avsnittet hittills. Eget barnprogram. Här, välkommen till Sommarlovs Emil. Jag heter inte Emil. Blinken. Eller Carl-Jan Granqvist. Ja, han. Du slapp det som profilbild som jag sa. Ja. Vi satt och jämförde. Först kollade vi på Martin Söderström och så var det dig så här bredvid. Ja. Sen hittade vi Carl-Jan, då tog vi dig bredvid han. Och då ville vi hitta en bild när du log, för det gjorde han på bilden. Och Hampus slog också med i buggen. Ja. Nej. Ja. Nej, han har ingen val. Eller är det däckfans inte det? Nej. Fortna för fan. Hur filmar jag då? Spelar ni in nu? Det står ingenting här. Nej, men har du tryckt på det? Jag tänker inte. Men det blinkar rött och så räknar tid. Ja, det är bra. Du räckar. Tja tja igen. Sitter här på T-banan. T-banan. Med alla andra. Det är inte T-banan. Nej, fan här pendeltåget där. Du står på pendeln. Du sitter på en... Du sitter på tunnelbanan och står på pendeltåget. Samma, vi är faktiskt på oss. Jag har två stationer kvar. Äntligen. Blinken Hampus som ni har träffat har kommit. Just nu är vi i Farstad och sen var Farstad. Ja, en station sen framme. Det var mina killen. Du då? Jag vet inte. Lovar den där vi ser. Jag har singlet där. Det känns som att han skulle lite. Sluta drömma med mig. Ska jag bara hålla i det? Det är kort att filma det. Filma, det är blogginlägget. Nej, inga av dem här är speciellt bra. Åh, vad äckligt, det känns som att det är så här. Jag vet inte. Vet du vad jag har tänkt på? Att shark. Nu kan jag med mina magic fingers. Vad är det du ska ha för någon? Är det Emil? Va? Shark smakar som red... Nej, Monster Ripper. Gör det? Ja. Vad har du tappat för då? Ja. Filmar det? Ja. Ja. Hej Johan. Ja, det är en fan onödigt, Blake. Du! Var det inte med första? Sorry, Johan. Jag såg att det inte skulle gå. Få ett knack-knack då.
ögon var också. Där under, alla stod satt och pumpade däck och det. Så mycket kvar. Nu är det ingen kvar. Snittar jag typ, det här mycket av typ en jävla aprikos. Aprikos? Jag bara, uff, nice bara. Nej. Det var inte aprikos. Nu var den gul alltid. Vet du fan vad de gjorde den där. Ja, Johan berättade om sin drick. Här. Oh. Ja, Johan berättade om han hittade dricka. Men i alla fall, nu är klara Skogås. Fett kul dag. Nej, gör det där. Ja. Och nu tunnelbana. Nej, pendeltåg. Du ser alltid fel. Ja, men fuck you. Fuck you. Ja, skitsamma. Börja hem. Pendeln till Båstad. Buss hem, duscha. Nej. Fan, stoppar man. Nej, det är stoppat. Nej, jag har stoppat. Hallå. Tjena bara. Oh shit, här är ketchup. Nu är det bara perfekt. Fan, jag fryser. Fan, kan du frysa? Är det en ljusdosa? Nu är jag helt glad. Då blir det publikt. Åh, jäklar. Vi är äfflad de där på. Vad coolt. Vad coolt när du är så. Nej! Du filmar. Jag står aldrig där, vet du. Så här. Tja tja. Ja. Hampus bild. Blaken. Det är vi Hampus. Hampus. Blinken. Johan där borta. Långt där borta. Sover. Roman. Halvsover. Johan. Fest 30 igen. Vad fan var? Blake! Vad fan var? Vilken jobbig dag då. Berätta om dem. Nej, jag orkar inte. Berätta. Nej, jag vill bara cykla omkring och glömma i tider. Men vad är det innan? Du som inte har gjort någonting. Jag vill läsa mitt mest. Hampe satt i trea. Johan körde all right. Jag, ingenting. Emil, vad gjorde du då? Var tjock. Ja, jag latmask som vanligt. Jag samlade till mig mod och hoppade på stora hoppet. Stora säkerhet, just det. Jag satt i 3-6. Ja, där han gjorde 3. Den, där var han. Den fete fan. Nej, här. Jag undrar, Johan är vid liv. Johan. Du kommer hit till och med. Nej, han vände på. Nej. Ja. Kanske kommer lite mer snart och sen. Tja allihopa. Nu sitter vi i Bålsta på väg hem. Ja, jag vet inte vad vi ska göra. Vi har precis till bussen, men då har vi precis inte råd att betala. Så då missar vi bussen, så måste vi vänta här en hel timme. Mitt batteri dör snart. Det är ingen musik. Jag har livet känns tungt just. Men jag hade 4000 plus på kortet. Det var ju lite förvånansvärt faktiskt. Men nu känner jag bara för en varm dusch, ett glas och boy och en skön säng och Asterix och Obelix. Ja. Vi får se om det här blir godnatt eller om vi filmar något mer snart. Ha det bra. Bussen på vägen hem. Och gissa vem som kör. Min gamla musiklärare. Säg hej Björn. Ta komma sådär. Så då? Ja. Björn i alla fall. Kallar han hårdrocksbjörn. Han är en riktig rockare. Tateringar och grejer. Och jävla nytt. Stepar. Och det görs där. Bussen är sådär full. Klockan är för mycket. Fett rött. Fett mörkt. Cut for the day. Peace out.